Vännen, du kan inte sjunga. Du har ingen kontroll. Du är som en eller är det giraffunge? Va? Skojar ni eller skojar ni inte? Vänta, jag fattar inte riktigt. Ska jag inte ringa Anders Bagge fast jag ringer Anders Bagge? Nej, alltså du låtsas att du ringer Anders Bagge nu. Ja. Sen så ska jag ta liksom röst från honom från alla klipp och så klistrar jag in det i samtalet så det låter som att vi har pratat med Anders Bagge på riktigt. Så tittarna tror att du har busringt riktiga Anders Bagge. Okej, okay. Fast vi har inte det. Nej, fast det ska vi inte säga till tittarna liksom. Okej, okay. Så vi ska lura dem då? Ja, alltså vi behöver inte säga att vi lurar dem. Det är liksom... Och det blir inte ens en clickbait för att det kommer ju se ut som att vi gör det på riktigt. Ja, men bara ring Anders nu då. Ja, nu tar jag upp mobilen här. Nej, men skärp dig. Du får göra det på riktigt. Jag har ju inte hans nummer. Hur ska jag göra då? Hej allihopa, nu ska jag ringa till Anders Bagge. Ja. Så, nu har jag ringt honom. Ja. Då får du börja prata med honom. Hej Anders. Tjena. Ja, hur är läget då? Men det bara gör ont igen. Alltså är du seriös med att vi ska göra det här? Ja, jag är seriös med att vi ska göra det här. Okej, ja, vi gör det en gång till då, från början. Ja. Mm, nu kör vi på riktigt. Jag ska inte fatta att det är ett skämt. Nej. Det var allvarligt. Ja. Tjena. Hej Anders Bagge. Hur är läget med dig då Anders Bagge? Mår du bra Anders Bagge? Vad länge sedan jag pratade med dig Anders Bagge. Vi pratar ju ofta. Anders Bagge. Bara så jag kollar om jag träffar någon nu så säger jag att det var du som tvingar mig. Med min vän, vad heter du? Emma. Vad gör... Alltså du vet ju vad jag heter. What's your name? Men alltså kan du sluta fråga vad jag heter? Vad heter du? Jag heter Emma, okej. Okay. Gud vad du verkar väldigt bestämd. Jag ska sjunga varför... En egen sprida, kanske? Det här kommer ju bli väldigt spännande. Jag har en cykel och jag vill ha en båt. Och jag vill också ha en spårvagn för jag bor i Göteborg. Och Göteborg, och Göteborg. Ja, Göteborg. Ja, Göteborg. Det räcker, Emma. Så, okej. Okay. Vad tyckte du då? Nej, men herre min Jesus. Var det bra? Aldrig. Inte en chans. Skämmas. Ja. Den här var ingen bra. Jag förstår. Det är okej. Lugna lite nu. Det är helt okej. Det är bara det att jag... Det var bra. Alltså, det var bra. Ja, så... Inte börja gråta. Jag är lite känsliga. Bara nu. Nej, du får inte börja gråta nu. Det är nämligen så att jag har ju varit med om något ganska hemskt i mitt liv. Wow, shit! Jag har mens. Äntligen. Så det är lite jobbigt nu bara. Jag vet att du aldrig inte kommer... Du förstår inte. Aldrig. Du har inte mens. Vad är det som händer? Gud, jag bara får panik. Så därför tänkte jag sjunga en låt som handlar om mens. Din lilla vän. Jag hade en gång en mens. Men det var för länge sedan. Man ska vara rädd om morgon också. Och det var så blodigt. Så blodigt. När ska ni sluta och larva er? Emma, svara min... Du kan inte bara gråta genom dig, du kan bli lite glad nu. Nu kan han till exempel säga att du har gått vidare till slutfinal eller någonting. Slutårskön, vad du nu heter. Aha, okej. Okay. Självklart får du ett stort ja! Va? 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 Är det sant? Oh my god! Oh gud! Jag tycker att det här gick rakt in i mitt hjärta. Jag känner fantastiskt, fantastiskt låtskriveri. Och du är det liksom den mest självklara guldbiljetten. Så länge jag har jobbat med det här i alla fall. Det räcker. Bara säg hej då eller någonting. Tack så mycket för den här chansen. Jag ska vinna Idol. Någonting. Så hej då liksom. Okej. Okay. Okej, okay, jag gick vidare till final. Så att ni får gärna följa min idolresa på www.emmasidolresa2017.se/snygtjej.com. Så att, kan ni följa mig där? Och där är det bilder på mig och Anders Bagge. Säg hej Anders Bagge. Han är i telefonen. Så ha det så bra. Puss och kram. Hej då. Skitbra Emma. Grymt. Skitbra. Du har ju fått lite olika så här. Du gråter, blir glad. Perfekt.
Grymt! Du är helt övertygad om att de kommer tro på det. De kommer tro på det här, ja. Okej. Okay. Mm. Ja. Ja, nej, jag är inte helt övertygad på det. Och det handlar inte om min skådespelinsats, utan det känns nej, bara... Nej, men det kommer ju handla om själva liksom, thumbnailen och titeln och så på videon. Ja. Det är det som kommer handla om trovärdigheten. Ja. Så vad videon innehåller spelar ju egentligen ingen roll. Ja. Fast du, alltså, om Anders stämmer och så får du ta hand om det. Jag tänker inte sköta det. Ja. Yes. Är det någon gång man har gjort ett prank på någon så det har funkat, så är det väl där liksom ett gyllene prank, helt enkelt. Vad blir det till kvällsmat? Stekt bagge. Orkar ej. Jag orkar inte, Amanda. Du får inte skämta så roligt. Du sa att vi skulle ha stekt baguette till kvällsmat. Jag sa stekt bagge, Emma. Jaha. Baguette. Jag fattar det, va? Ja, det var ett kul skämt. Hejdå.